Nu ska ni få träffa en ung man som gjort en resa som få andra har gjort. Han kallar den för sin viktresa. Som sjuåring så vägde Hassan 100 kilo. När han tog studenten och vågen slog i botten, ja, då tog panikångesten över. Det var då Hassan bestämde sig för att förändra sitt liv. På egen hand så gick han ner hela 130 kilo. Och idag tävlar han i bodybuilding, har utbildat sig till sjuksköterska och vill hjälpa överviktiga barn. Varmt välkommen till Nyhetsmorgon, Hassan Molin. Jag är så glad att du är här. Det är enormt. Man åker själv med på en resa när man tar del av ditt liv. Men som sjuåring, Hassan, vägde du 100 kilo. Ja. Du har ju i princip varit överviktig så länge du kan minnas tillbaka i tiden. Vad tänker du själv kring det? Varför det var så? Det var ju för mina föräldrar. Man kan säga att mamma led av en depression och på det sättet som de visade sin kärlek och kanske inte kunde samhället, eftersom att de hade så lite pengar också, så var det i form av mat som de kunde visa sin kärlek till mig. Och som barn vill man ju ha gott, man vill ha godis. Och eftersom att min kropp redan var stor på en gång så hann jag aldrig utöva någon sport. Och mina leder tog stryk och jag stukade knän. Och även fast jag försökte som liten att vara med och sporta, men det gick inte. Vi ser dig som liten här och försöka, du går över repet istället. Ja, men det är klart, här man vill ha, det var chips och godis och sånt som är gott helt enkelt. Som man blir glad av när man är i den åldern förstås. Och det var ju liksom som en skyddsmantel när man blev mobbad, att man tog till någonting gott i form av äta godis. Då blev man ju glad igen när man var utsatt för mobbingen. Men du berättade också att du drömde om att vara en vanlig kille, så att säga. Vad var en normal kille för dig då? Ja, men när jag var 7-13 år gammal, då såg jag på mig själv i spegeln med förakt. Jag såg mage som hängde ner på bröst. Och, ja, jag hatade mig själv när jag såg mig själv i spegeln. Och redan i den åldern att få en form av ångest, det var jobbigt. Och varje natt jag skulle gå och lägga mig så bad jag till högre makter om att jag skulle få bli just en normal pojke som kunde springa och spela fotboll och utan att bli trött och skada sig. Minns du de tankarna? Alltså, du var bara 7-8 år när du kände så där starkt. Ja. Sa du det till någon då? Nej, jag höll det för mig själv. Visst, föräldrarna kanske visste och försökte råda bot på det på sitt sätt. Men nej, jag höll det inom mig. Mm. Och i skolan så var det inte mycket bättre? Jag hade bra kamrater på den skolan jag gick på. Men den rivaliserande skolan bredvid visste ju också vem jag var. Och där var ju mobbing en vardag för eleverna som gick på den skolan. Och då passade de på även att vi som kom från den andra skolan att mobba oss. Och de visste ju Hassan på 100 kilo kommer där och då är vi oss på hand. När upplever du att det blir en förändring så att du känner att jag måste göra någonting åt det här? Jag vill inte ha det så här. När jag sista året på gymnasiet så drabbas jag av en panikångest. Jag får in och ut på akuten för jag trodde att det var fel på hjärtat. Läkarna konstaterade att det var en panikångest men jag vägrade tro på det. Men till slut så förstod jag också att jag har en fullt frisk kropp. Bara att jag väger 200 kilo. Nu måste jag verkligen ta tag i det här. Så då bestämde jag mig för att flytta in till min moster och hon hade en lång källare och det var där allting började. Det var där det började, ja. Men kunde du då alltså förstå att du var tvungen att komma från det här med maten i hemmet? Och på ett sätt, så det är så sorgligt att ta del av din historia, Hassan, för att jag förstår dina föräldrar förstod ju kanske inte förstås vad de gjorde. Mm. Men det blir ju en form av vanvård nästan av dig. Och det känns som att när du då tar studenten så drar du den slutsatsen själv och inser att du måste komma ifrån. Hur blir det då när du kommer till din moster? Det går det snabbt? Jag får ju chansen att kontrollera kosten själv. Jag älskar mina föräldrar, men det kanske inte var den bästa förutsättningen för mig just då. Men som sagt, jag tog tag i min kost själv. Jag svalt mig själv, vilket jag absolut inte vill att någon annan ska göra. Men just där och då var det så jag gjorde. Och på 18 månader så gick jag ner 100 kilo. Oj. Så då blir det extremt helt åt andra hållet. Ja, du äter nästan ingenting. Levde på knäckebröd. Precis, knäckebröd och mjölk. Och lägsta vikten jag hade då var ju 70-75 kilo. Men i mitt huvud var jag fortfarande 200 kilo. Jag såg på mig själv med huden som hängde. Och trodde att jag blev tvungen att fortsätta gå ner i vikt. Men då hade jag ett bra kompisgäng som sa att nej, men Hassan, du måste styrketräna. Du är bara skinn och ben. Jag tog deras ord till mitt hjärta och började styrketräna. Och där hittade jag kärleken i träningen istället. Som ledde till att jag började träna i bodybuilding och tävlat. Just den här obalansen. Alltså, ja, verkligen. Från till liksom nästan, ja, det blir underviktig då för din kropp. Ja, jag är extrem i allt jag gör. Extrem ätande, extrem tränande, extrem.
Ja, vad tänker du kring det då? De extrema dragen liksom? Alltså, någonstans måste jag ändå hitta en balans, precis som du säger. Att balansen i min vardag var att jag till slut tog kontakt med en psykolog och fick jobba med självkänsla. För det är ju någonstans där problemet har varit hela tiden. Att jag måste ha en bra självkänsla, måste tycka om mig själv. För redan som barn så såg jag ju på mig själv med förakt. Och det gick ju bara vidare till ung vuxen att se huden som bara hängde. Att till slut kunna acceptera, men den här är jag, den här vill jag vara. Hur började du jobba med den då, självkänslan? För det är ju ingenting man kanske lagar över en eftermiddag. Nej, jag tog hjälp av en psykolog. Och hela viktnedgången och allting sånt har jag ju bara skött själv. Läst på internet, bra kamrater som har stöttat. Och familj såklart som även har stöttat mig. För du har ju så enorm vilja och driv. Även när det går alldeles för långt åt de här hållen. Att hitta den här balansen. Känner du att det var starkt kopplat till självkänslan? När du började jobba med den, hur påverkade det balansen? När jag väl fick insikten av att, ja men shit, jag måste ju ha en balans här i livet. Tack vare min sambo som har stöttat mig väldigt bra med sin familj. Så det var där någonstans som jag kunde landa när jag hittade mig själv. I och med att jag fick en flickvän. Så ja, jag är väldigt tacksam. Kärleken. Jag fann kärleken. Ja. Men alltså, när man tittar på dig nu, du tävlar i bodybuilding och du ser ju otroligt hälsosam och stark ut. För det är ju ganska farligt också att gå ner så där väldigt många kilo på så kort tid. Hur mår du inuti kroppen? Idag mår jag väldigt bra. Jag känner mig trygg i sinnet och jag känner mig trygg i kroppen. Och just nu har jag en målsättning att jag ska tävla igen nästa sommar. Så då är det en liten diet såklart. Men just det här med ortorexin, man måste räkna kalorier in i minsta detalj. Jag vet att när jag inte ska tävla, då behöver jag inte göra det. Mm. Men när jag ska tävla, då behöver jag göra det för just nå det målet just där och då. Mm. Men det är just det här med små målsättningar man måste ha koll på. Men för ortorexin, alltså skadlig träning så att säga, när det blir alldeles för mycket. Det var ju ett problem för dig ett tag också. Hur fungerar det idag då? Är du inte rädd för att få återfall? Självklart. Det är en rädsla som sitter i. Och där har jag en sambo som stöttar mig väldigt bra. Mm. Som sätter stopp när hon märker att jag banar iväg för mycket. Mm. Och du pratade också om all den här huden som förstås påverkade din självkänsla. Fick du hjälp med det också? I början fick jag ingen hjälp. Här ser vi en bild. Berätta om den här bilden. Alltså. Ja, precis. Det där var 2011. Jag blev precis nekad en hudoperation för landstinget. De ansåg att jag inte hade nog med hud, att det inte fanns nog med resurser. Men till slut så godkände de det och jag fick en hudoperation för huden på magen. Och den här bilden har jag huden på brösten kvar och den blev jag tvungen att betala själv. Ja. Och det gjorde jag när jag flyttade till Irland och jobbade. Så att du flyttade till Irland och jobbade på pengar för att kunna operera bort huden vid brösten. Hur kändes det när du kunde gå med bar överkropp? Det som du ville gången, ha den? Ja, men precis. Första gången när jag gick i bar överkropp. Alltså det går ju inte ens beskriva den känslan att gå ett helt liv och skämmas över sin kropp och kunna ta av sig tröjan och bara sola och bada som vanligt folk. Den är eufori som är svår att beskriva. Och även när jag stod första gången på kroppsbyggningstävling och ställde mig där på scenen framför alla människor. Det var en unik känsla det också som är svår att beskriva, men den är fantastisk. Nu Hassan, vill du ju hjälpa barn som är överviktiga att komma på rätt köl. Varför vill du göra det? Jag vet känslorna som man bär inom sig som ett barn som är svårt att uttrycka. Och därför vill jag i form av min YouTube-kanal kunna nå ut till andra och dela med mig av min resa, mobbingincident, att våga prata, våga berätta till vuxna. Att våga vara delaktig i sitt liv också. Att våga säga nej kanske till sina föräldrar även om det är svårt. Eller ja, en anhörig som försöker ge någonting som man inte kanske vill själv. Det är jobbigt men det finns stöd. Mm. Vad vill du ge för råd till föräldrar då? Till de som har barn som kämpar med vikten? Det finns ju massa barn och det finns tusen olika skäl till varför, förstås. Det är så otroligt lätt att man skyller på föräldern. Men det är absolut inte förälderns fel, det är absolut inte barnets fel. Utan det är det samhället som har format den. Och det är samhället som är sjukt som man måste ta hand om. Det är där någonstans man måste börja, samhällsidealet. Och så fann du kärleken? Ja. På gymmet? Det stämmer. Och det håller fortfarande? Det håller fortfarande.
Så här. Det är jag tacksam för. Ser vi en jättefin bild på er. Mm. Fantastiskt. Ja, är det från någon bröllop? Precis, min bästa kompis bröllop. Ja. Från i somras. Men ni är inte gifta? Nej. Nej. Får se, om det blir kanske. Ja. Hassan, jag är så glad att få ha pratat med dig idag och jag är glad att du mår så bra som du gör idag. Och det ska bli spännande att få följa din film på YouTube. I januari kan man se dem. Yes, i januari kommer den ut via träningssajten Tyngre och på YouTube. Ja, vad spännande. Tusen tack för att du kom till Nyhetsmorgon.